Men alltså, om det är nu så att de här, vi inför den här fettskatten, är inte det diskriminering mot de tjocka människorna? Jo, det är klart för de som är redigt feta. Och så kan det väl uppfattas som en liten diskriminering då, då. Men det tycker jag inte att det gör, vad man tänker efter lite djupare så här, va. Så är det liksom ändå så att de som är jävligt feta, de ska inte få åka flyg överhuvudtaget. Jag tycker inte det, va. För är du enormt fet, va, så ska du inte få kliva in i ett flygplan, för det är ju fan farligt för de andra. Det är ju stort, va. Det är farligt.